Hej och välkomna till den här första föreläsningen i en serie om 7-8 stycken gällande CCNA 2 version 6. Joakim Kävrestad heter jag, jobbar som lärare i nätverks- och systemadministration på Högskolan i Skövde och är även Cisco-instruktör då. I den här föreläsningsserien så tänkte jag gå igenom de praktiska delarna i CCNA 2, och det här är tänkt som ett material man kan använda när man jobbar med labbarna då. Den här första föreläsningen är väl inte direkt på materialet från CCNA 2, utan det är mer en recap från tidigare där jag bara snabbt tänkte gå igenom hur man gör en grundkonfiguration på routrar och switchar. Grundkonfiguration är ju någonting som Cisco förordar att man gör, och det gör väl jag också om jag ska vara helt ärlig. Syftet med att göra en grundkonfiguration, det är ju att man ska ge namn på sina enheter, men även att man ska sätta lösenord så att man ökar säkerhetsnivån lite. Sen vill man även göra det möjligt att fjärrstyra enheterna, och anledningen till att man vill kunna fjärrstyra sina enheter, det är ju för att de ofta är placerade i något serverrum någonstans och är ganska otillgängliga. Det är mycket smidigare ifall du bara kan komma åt dem via internet eller via nätverket på något sätt från ditt kontor. Innan vi går in på det praktiska så vill jag säga avseende fjärrstyrning att kom ihåg att använda SSH istället för Telnet. SSH och Telnet är ju de två protokollen du kan använda för fjärrstyrning av Cisco-enheter. Men Telnet då, det är ett osäkert protokoll som skickar saker och ting i klartext över nätverket. Använd istället SSH som använder kryptering. Med det sagt så en snabb genomgång av stegen i en grundkonfiguration. Det första det är att man konfigurerar ett hostname där man namnger sin enhet. Och därefter konfigurerar man en message of the day, MOTD, banner. Och syftet med en banner, det är till exempel att kunna ge ett meddelande till de som kommer till din router. För antingen i den amerikanska världen så vill man ofta ha ett meddelande som talar om för folk att hålla sig borta utav juridiska anledningar. I Sverige kanske det är mer relevant att man har någon form av meddelande som talar om vad enheten används för eller någonting sånt. Nästa steg är att konfigurera IP-adresser på nätverkskort, och det är naturligtvis en förutsättning för att routern ska kunna kommunicera överhuvudtaget. När det är gjort så ska vi skapa ett enable-lösenord, och det är ju så att en router har ju flera olika modes kan man säga där man gör olika saker. Det första är user executive mode, det är det första man kommer till, där kan man inte göra så mycket. Nästa steg det är privileged executive mode, och där kan du visa en massa konfiguration och sånt. Och det här enable-lösenordet, det är till för att du ska behöva skriva in ett lösenord innan du kommer in i privileged executive mode. Som jag kommer visa senare så kan du skapa det här lösenordet med antingen enable secret eller enable password. Använd enable secret för att spara lösenordet i ett hashat format, mycket säkrare, mycket bättre. Då så nästa steg det är att konfigurera domännamn och nycklar för SSH. Det är krav för att SSH ska kunna fungera. Därefter skapar vi konsollösenord, och konsolporten det är ju den där du stoppar in en kabel första gången du ska konfigurera en router. Genom att skapa ett lösenord för konsolporten så förhindrar man att någon som har fysisk tillgång till routern också kan stoppa in en kabel och sen göra saker med routern. Det vill man ju inte, så sätt ett lösenord där. Nästa steg då, skapa en lokal användare, och lokala användare används för fjärranslutningar via SSH, så en sån behöver vi. När den är gjord så ska vi konfigurera VTY till att bara acceptera SSH och använda lokala användare för inloggning. Och VTY då, det är ju där man konfigurerar fjärranslutning till Cisco-routrarna. När allt detta är gjort, då ska vi kryptera eventuella okrypterade lösenord. Och till exempel konsollösenordet är okrypterat, det kan vi inte göra någonting åt. Men det finns ett kommando då, Service Password Encryption, som man kan använda för att inte se till att inga lösenord lagras i klartext i routern, och det är ju bra. Sen har jag två bonusar också, där den första är att man kan konfigurera någonting som kallas för Logging Synchronous på konsol och VTY. Och Logging Synchronous har den effekten att den gör så att routern, när den spottar ur sig meddelande, gör det på ett lite smidigare sätt. Utan Logging Synchronous, då är det så att du kan vara mitt i ett kommando och så vill routern tala om någonting, och då avbryter den ditt kommando med ett loggmeddelande, och det är lite jobbigt. Men med Logging Synchronous så håller routern lite mer koll på grejerna så att den inte avbryter ditt kommando, och det är väldigt skönt. Nästa bonus är att stänga av domännamnsuppslagningar. Routrarna framförallt, även switcharna, tror jag har en förmåga att ibland när man skriver fel på något kommando och trycker enter, då tar den det som att du vill göra en domännamnsuppslagning.
Och det är en ganska så tidskrävande process där du inte kan göra någonting annat. Och jag har aldrig någonsin varit i ett läge där jag vill göra en domännamnsuppslagning från en Cisco-enhet, så därför brukar jag stänga av det. Så, det var stegen i en grundkonfiguration helt snabbt. Nu tänkte jag att vi ska köra ett litet demo av det här i Packet Tracer. Och därför kommer jag ta en liten snabb paus när jag startar Packet Tracer. När vi är tillbaka kör vi ett demo. Ni får ju naturligtvis jättegärna också starta Packet Tracer, så kan ni hänga med i demot på er egen dator. Ses snart. Då så, då är vi tillbaka. Och som ni ser så har jag nu startat Packet Tracer. Och då tänkte jag att vi ska gå igenom de här stegen i grundkonfigurationen tillsammans. Och innan vi börjar så ska vi naturligtvis skaffa oss en router, och det gör vi genom att vi går längst ner här i Packet Tracer på Network Devices. Sen så får vi ett antal routrar, och här ska man vara beredd på att det skiljer en del i hur de olika routrarna funkar, de har olika funktionalitet och så vidare. Jag brukar ta som regel att använda 1941, det är den router som används i Cisco CCNA-utbildningar, så den kan åtminstone det mesta som den behöver kunna. Sen så har vi End Devices, och då ska vi ha en vanlig PC. End Devices här, och så en generisk PC. Här finns det också massa olika enheter man kan använda, men vanlig PC eller vanlig laptop är väl de vanligaste. Jag tror vi kommer använda servern kanske i någon utav de här föreläsningarna. Så vi tar PCn och drar ut den. Sen behöver vi koppla ihop de här då, och då går vi på connectors, den här blixten. Och sen så har vi alla möjliga olika kablar. Då kan man antingen använda blixten här, så kommer Packet Tracer välja den kabeltyp som passar, eller så väljer vi manuellt den vi vet att vi ska ha. Nu är det ju en router och en dator som ska kopplas ihop, och då är det två enheter som är liknande typ av enhet avseende vilket lager de arbetar på. Alltså både routern och datorn kan ju arbeta med IP, alltså på lager 3. Och då är det liknande enheter, och det betyder korsad kabel. Så då trycker jag på den. Sen trycker jag på routern, väljer vilken port, gigabit Ethernet 00. Och sen trycker jag på datorn, fast Ethernet 0, och så är de sammankopplade. Sen för att kunna göra någonting så behöver vi sätta en IP-adress på datorn. Då klickar vi på datorn. Väljer desktop, väljer IP-konfiguration, och så är det bara att skriva in här, och jag tror jag väljer 192.168.0.100 för mitt nätverk. Subnetmask, det blir bra så där, och så en default gateway, och det är ju den adressen jag sen tänker sätta på routern. Så då väljer jag den första adressen i samma nätverk, alltså 192.168.0.1, och så är det bra så. Då så, då ska vi börja konfigurera routern, och då trycker vi på den. Sen har vi lite olika tabbar här. Physical visar hur routern ser ut. Och här kan man, om man vill, stoppa in andra nätverkskort. Ni ser här, om jag trycker här under modules, så här nere så här får jag till exempel ett seriellt. Här får jag någon bara lucka, och då skulle jag kunna dra in den där. Nu säger routern att jag inte får det för att routern är på. Så jag skulle behöva stänga av den först om jag skulle vilja lägga till någonting. Det tänker jag inte göra nu. Sen har vi config-tabben. Här kan man göra vissa routerinställningar grafiskt, och det här är ett helt meningslöst läge att använda som student, för att här lär man sig inte hur man gör något på riktigt. Utan ska vi göra något på riktigt så ska vi gå till CLI. Och då ska jag göra den lite större också. Så, då är vi inne i routinggränssnittet. Och jag ska gå tillbaka ända från början. Så här ser routern ut när den är uppstartad. Då trycker vi på Enter, så kommer vi in i User Executive Mode då. Och då kan vi skriva Enable för att komma till Privileged Executive Mode. Och sen så kan vi skriva Configure Terminal för att komma till Configure Terminal. Och det här gör den faktiska konfigurationen. Och då ska vi göra en grundkonfiguration, där det första steget ju var att konfigurera ett hostname. Och det gör man med kommandot hostname och sen det namnet vi vill ha. Vi väljer testrouter. Och då ser ni här att routern byter namn till testrouter. Nästa steg då, konfigurera en MOTD banner. Och det gör vi med kommandot banner. MOTD. Sen så kan vi välja valfri tecken. Jag brukar använda citattecken. Och sen så skriver vi det vi vill ha i våran banner. This is banner till exempel. Och så avslutar vi med ett citattecken. Trycker enter, och så har vi en banner. Nästa steg då var att skapa IP-adresser på våra nätverkskort. Då behöver vi först gå in på nätverkskortet faktiskt, och det gör vi med kommandot interface följt av namnet på det nätverkskort vi ska gå in på.
Som jag minns det så kopplade jag in datorn i gigabit ethernet 0.0. Så då skriver jag det, trycker enter och så är jag inne i dialogen för att konfigurera nätverkskortet då. Då börjar vi med att sätta en IP-adress, IP, mellanslag, address, den adress vi vill ha. Och då valde jag 192.168.0.1 och det är ju den adressen som är konfigurerad som default gateway på PC:n. Därefter subnetmasken 255.255.255.0, samma som på PC:n. Tryck enter och sen är det klart. Det enda vi måste komma ihåg här är att alla nätverkskorten är disablade by default på Cisco-enheter, alltså de är avstängda med kommandot shutdown. Och det vi då behöver göra för att sätta på det är att skriva no shutdown och trycka enter. Och då ser ni att vi får lite sådana här loggmeddelanden som jag pratade om också, som talar om för oss att gränssnittet är uppe. Då kan vi testa bara och se så att vi har kontakt med våran dator. Och det gör vi med ping. Så där. Sen så brukar det kunna ta lite tid innan det kommer igång. Så man kör en extra gång och då märker ni att vi har 100% success rate. Jag vet inte om ni märkte det, men någonting som jag just gjorde det var att jag skrev do ping. Och just do, det är ett keyword som låter en köra kommandon som man vanligtvis bara kan köra i privileged executive mode, fast man kan köra det i vilket mode som helst. För om jag skulle ta bort do och bara köra ping, då skulle den säga att det är fel på kommandot. Går jag däremot tillbaka till privileged executive mode, så där, och kör ping därifrån, så går det alldeles utmärkt. Och det här med det här do, det är ett väldigt, väldigt smidigt sätt tycker jag att göra saker utan att behöva springa fram och tillbaka i routern hela tiden. Så, vi springer tillbaka till configuration terminal med configuration terminal och enter, alternativt conf mellanslag t som funkar som kortord. Då går vi ner till nästa steg, vilket var att skapa ett enable-lösenord. Och det gör man med enable. Och om vi skriver enable, mellanslag, och så tar vi frågetecknet. Oj, nu gjorde jag fel. Sådär. Då ser vi vilka alternativ vi har som nästa del i kommandot. Och då har vi password och secret. Och de har egentligen samma effekt. Med den skillnaden att kör du secret så kommer lösenordet sparas med MD5. Hashning, kör du password så kommer det sparas i klartext. Vi vill naturligtvis inte spara det i klartext, så därför kör vi secret. Och så ett lösen. Klart, nu är lösenordet losen och det ska vi försöka komma ihåg då. Nästa steg ska vi konfigurera ett domännamn. Och det gör man med kommandot IP. Domain. Name, och så det vi vill ha. Trogna Cisco, kör vi cisco.com och så trycker vi enter. Sen så behöver vi kryptonycklar för att kunna använda SSH. Och kryptonycklar det skapar vi med kommandot crypto key generate RSA och så trycker vi på enter. Sen kommer routern fråga hur många modulusbitar vi vill ha. Det här är någonting som man skulle kunna lägga några timmar på att förklara vad det innebär, men det har jag ingen lust med. Så det ni behöver ta med er här är att nycklarna bör vara 1024 bitar stora minst för att det ska funka bra. Så välj 1024, tryck enter, nycklarna genereras, klart. Nästa steg då, konfigurera konsollösenord. Och då ska vi gå in på konsolmodet och det gör vi med line console 0. Nu fick vi en liten loggmeddelande också som talar om att SSH har blivit aktiverat och det var bra för det var ju det vi ville. Väl inne i line console så ska vi börja med att sätta ett lösenord och det gör vi med password. Här finns inte secret som alternativ så då blir det password lösen. Och sen så behöver vi ange login för att tala om att man faktiskt behöver göra en inloggning för att komma in via konsolen. Så logg in och enter och så är det klart och då tar vi exit för att komma tillbaka till Configure Terminal. Nästa steg var att konfigurera VTI till att bara acceptera SSH. Och då är det en sak vi måste göra till för att SSH ska fungera och det är att vi måste lägga till en användare. Och det gör man med kommandot username, det användarnamn vi vill ha, i detta fall admin. Och sen password och det lösenord vi vill ha. Password lösen. Enter. Sen går vi in på line VTY. Och på VTY finns det flera lines. Den första är 0.
Sen kan du, om du tar frågetecknet, få veta hur många det finns. Nu ser ni att det står att mina alternativ är mellan 1 och 15 här. Det betyder att 15 är den sista. Jag vill ju konfigurera den här säkerheten för alla linjer, så därför tar jag 15 och trycker enter. Väl inne här så ska vi först köra, konfigurerar VTI till att använda SSH. Det gör vi med transport, input, SSH, enter. Sen måste vi tala om vart användardatabasen, med vilka användare som får logga in finns. Och det gör vi med kommandot login. Och sen local för att tala om att det är en lokal användardatabas. Enter. Och då är det klart. Och så tar vi exit. Sen lovar jag ju att jag skulle visa er det här med logging synkronos också. Och det ska jag göra. Det är också någonting som man också gör på Line. Så om vi går in igen i Line Console 0. Så skriver vi bara logging synkronos enter klart. Nästa bonus var hur man stänger av domännamnsuppslagningar. Och domännamnsuppslagningarna aktiveras med kommandot IP domain lookup. Så då blir ju sättet för att stänga av dem att man använder no IP domain lookup. Så där, och så trycker enter, så är det gjort. Det sista jag vill visa er, det är hur man krypterar eventuella okrypterade lösenord. Och då ska jag visa er någonting i running config. Så om vi tar show running config, så vill jag att ni tittar först här på enable secret. Där ser ni att lösenordet här för enable lösenordet, det är någonting som vi inte förstår oss på. Det är för att det är hashat med MD5. Men om vi trycker space lite grann så vi kommer längst ner, så ser vi under line con 0 password losen. Det står i klartext och det är inte bra. Och det ska vi åtgärda, och det gör vi genom att vi går tillbaka in i configure terminal. Och sen så finns det ett kommando då som heter service password encryption. Kör det, tryck enter, och så ska vi kolla på running config igen, och då kan vi, eftersom vi inte vill gå tillbaka till privileged executive mode, så kör vi do och sen show running config. Och så tar vi oss längst ner och nu ser vi att passwordet är krypterat. Kom ihåg dock att det här är en väldigt osäker typ av kryptering, vilket talar för att man inte ska ha samma lösenord här som man har som enable-lösenord som har en mycket bättre kryptering. Då så, och då vill jag ju naturligtvis bara till sist visa er att det faktiskt funkar det här med SSH. Och då använder vi oss utav PC:n som kan emulera en SSH-anslutning. Så vi trycker på PC:n, ser till att vi är på desktop-tabben. Och sen använder vi kommandoprompten. Och då är kommandot för SSH-anslutningar i Packet Tracer SSH minus L. Och så användarnamn som var admin. Och sen IP-adressen till den router vi ska åka till. 192.168.0.1. Enter. Och då blir vi promptade för ett lösenord som var losen. Enter. Och då kommer vi in och då får vi se våran banner där också. Så, det var allting för den här videoföreläsningen. Tack för att ni lyssnade och hoppas vi ses i nästa som handlar om statisk routing.